Tjena allesammans, det är LFA och Gaming här och i dagens video jag ska faktiskt göra en Mark Request Godbuilder. Så ja, det här är en ny kanal och bara lite kortfattat om kanalen. Det är jag, Liam, Alexander, Alle, Felix och Anton som har gjort en YouTube-kanal och vi ska lägga upp gaming och sånt. Men i alla fall, nu är det en 30k typ Mark Request Godbuilder, så i målet så går vi med Kevin Trapp. Kevin Trapp är väldigt basic målvakt, men han är ändå väldigt bra. Jag tycker om hans stats, men han är ändå jävligt bra tycker jag. Centerbackar så går vi med W's, free pack W's till och med. Jävligt fint. Han går väl för kanske 2k skulle jag kunna tro. Ta dig. Han har ju fan insane stats boys. Bara kolla lite W's stuk på det där. Jag tycker om han. Kolla håret också, fan fladder. Fan vad nice han är. Jag tycker om hans kortverka. Han är typ 1,81. Perfekt för mitt back. Så då har Louis typ 1,89. Så då man har perfekta kommit. Och så går vi med leftbacken. Och det är Galkichi. Fan vilken beast. Det här BPL cheap. Ja, men jag tycker om cheap spelare. När det är Team of the Year. Ni kan ju bara kolla på mina coins här uppe. Jag 100. Och det är ju typ så man måste ha. Så center mitt. Går vi med The Black Attack. Sissoko. Fan vad svart han är. Och vad bra han är. Powerhouse. 85 physical. Omöjligt att ta han. Hans longshots insane boys. Det är bara sitta och kolla på dem. Fy fan vad bra han är. Så Mario Fernandes. Som högerback. Han är väldigt bra tycker jag. Jag tycker om han. Han är en han går bara för 750 typ. Ja, jag köpte dem för 900 då, för jag ska vara lite generös för dem som lägger upp dem. Men i alla fall så sett vi kommer en annan black och det är Ramirez. Jag är ingen rasist däremot. Jag tycker om mörkare och nysvenska. Jag tycker verkligen om dem. Jag är inte gay förresten. Ja, så kommer vi med Ramirez. 88 pace, vad fan har hänt med han? 69 shooting. Kanske inte okej, men jag tycker ändå han har helt ok shot som jag ska vara ärlig. Hagryt kommer med Hulk. Fan. Jäklar du vilka stats han har. Och det där går, okay, boys, det där för 3,8k. Och det där är de där statsen, det är bara pissa på sig. Fy fan vad bra. Centeroffensiv, vi går finish shots. Oscar, fan vad bra han är. Kolla på those stats boys, kolla på those stats. Fan vad bra han är. Sen, alltså det ser ut lite sådär, lite varning på det där. Kanske inte ser ut så jävla bra. Han är jäkligt bra om jag ska vara ärlig. En annan kille jag fått i backklubben. Jag går med Rodriguez, så jag bara skämtar. Memphis Depay, the free kick taker. En av FIFAs bästa free kick takers. Han är jäkligt bra. Jag tycker verkligen om han stått 78 shooting skulle jag med säga 85 shooting. Han är så jäkla het. Nej, no homo. Jag tycker bara om han. Och så striker för att complete the squad har vi Remy, Loic Remy. Varit hur bra som helst. De ser inte ut så jävla bra. Men alltså de är väldigt bra. Jag tycker verkligen om det här laget. Och förresten är det på Xbox One. Så det är bara adda mig. Och namnet kommer vara link in the description. Men i alla fall killar, här över laget. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Men vi kan väl alltid gå in i några online single games. Och krossa den där fanskapen som vi möter med. Så killar, jag ska bara ställa upp lite fik. Så kommer jag vara tillbaka. Men oh boys, vi hörs snart på highlightsen. Okej killar, vi hittar en kille som har jäkligt bra verkar det som. Ska vi byta korean verkar det som. Men vi spelar mot han. Vad har han för lag då? Säkert ett pisslag. Okej, killar, han hade Messi. Det blir lite svårt, men vi ska ändå kunna vinna. För Messi, han har väl MSN. Men det är lite basic på det tycker jag. Lite för lätt där för kemin. Lite low chems. Se om vi kan ta Messi. Trycker vi rätt laget här som jag gjorde. Jag sa ju det. Bra. Man marked out of a game before, but not many times. Bra där från Ramirez. Jävlar du, Ramirez, han är ju black boy.
Oh, vi kommer redan där med Depay. Depay spelar på Oscar. Oscar. Oscar finnes. Helt jävla omöjligt. Jag sa ju det. De sitter varje gång för fan. Sa ju det där. Lurar upp han lite. Och så sätter man bara finesset där. Det går inte att ta det. Jag är råkross redan. Killar jag Vera ju. Han också boys. Han gjorde ett, det var ett jävligt dåligt misstag av mig. Jag blir pissed på sådana där misstag. Det där ska inte behöva hända. Inte mot mig eller. Lite no touch. Ah, han gör mål där. Det är Messi, det är omöjligt. Oscar spelar på Ramirez. Hulk. Ah, Hulk han är omöjlig att ta. Uff, vad nära. Äklar du. The Hulk. Kolla här då, Oscar, edge of the box, går inte. Uff, så nära med finesset. Här killen har ju lite problem. Oh, vilket mål från Oscar. 2-1, edge of the box. Fan vad fint. Killen är lite lojt här tycker jag. Jag vet inte vad det var för skott men alltså, nej, det sitter där med Oscar. Alla dagar i veckan. Va? Fan gör man sådana där mål? Ja. Ja men sure boys. Ja jag springer, jag kan göra vad som helst. Ja. Men vad fan, det där var ju lite för mycket. Ja men det är lugnt, trappen och bra. Han var. Ta ner honom på marken, visa lite Hulk. Oh, ser du, ingen Hulk är ju ostoppbar. Amory Fernandez, hänger mig upp. Oh, där gör vi 3-2 boys. Det här var en jävla målmatch. Men det kan vara kul för er. Super. Bra skåds. Det är liksom, the impossible is happening. Väldigt bra där. Mario Fernandes med en fin assist till Remy. Remy bara ligger nära near post. Ja, det var väldigt fint där. Sissoko, the ball win. Vi kör upp han där, vinner nickduellen lite fint. Och så kör vi på Remy. Och Remy, 4-2. Så där är det så jävla lätt, boys. Där. Det är för svettigt, det är för svettigt. Va? Vänta, va? Spola tillbaka på video, jag såg två kopior. På att de var olika storlekar. Ja men i alla fall boys, det här är en jäkligt rolig match att spela. Fast laget är ostoppbart. Oh, nej, där är han med. Äkla vilken fin tackling. Ta läge. Oh. Det var väl det läget. Jaha, GG. Så killar, det ut jävligt bra. Det här är, ska vi kunna hålla i. Det tror jag nog. Den här killen var inte så jävla bra. Men även så kan han nog hantera sina spelare helt okej. Jag tror att vi kommer kunna göra lite fler mål i framtiden med laget. Så det ser jävligt bra boys. Och ja, kommer till andra halvlek nu. Kattar till highlightsen. Oh boys. Är bara ägaren lite så där fint lägga in. It's a goal. Mot Messi-laget. Han har fan ingen chans. Åh, jag tror att det är en rage quit. Jag tror att det är en rage quit från han. Ja, ah, han bara stänger av Xboxet. Alltså, det är för lätt. Det är för lätt. Är för lätt. Ah, vad fan, det är bara rage quitta mot bislaget. Det är bara rage quitta. Han med Messi. MSN upp topp. Kanske trodde jag skulle förlora. Nej, sånt shit händer inte. Så killar. Om grejen laddar ska jag bara berätta lite varför jag har det här shit-teamet och varför jag har 140k. Om ni inte vet. Det kommer skalla till market crash varje team of the year. Den är för jävlig för att alla spelare åker ner i pris om ni har kvar ert bästa lag. Sälj laget, gör det här teamet. Så kanske ni har 100k eller 10 miljoner över. Vet inte fan hur dyrt.
mycket coins ni har. Men i alla fall så kommer det hjälpa väldigt mycket. Tack för att ni kollar på LFAA Gamings. Okej, killar, vi hörs